Bästa aktieägare, mina damer och herrar. Stort tack för att ni är här idag. Jag uppskattar verkligen att ha engagerade ägare. Jag har nu verkat som vd i 7 månader och jag är stolt och glad över att leda Telia Sonera, ett bolag med väldigt goda förutsättningar i en tuff bransch. Som aktieägare kan ni se tillbaka på ett år med en positiv aktiekursutveckling på drygt 21%, vilket var något bättre än Stockholmsbörsens OMX-index. Lägger man dessutom till betald utdelning så var den totala avkastningen på Telia Soneras aktie 28% under 2013, vilket var översnittet för våra relevanta konkurrenter. Ordförande Maria Ehrling vittnar om att det har varit ett intensivt arbete för styrelsen. Detsamma gäller givetvis för oss på bolaget. Det stöd jag och min ledning har haft från styrelsen för de stora och omfattande förändringar vi har påbörjat har varit mycket viktigt och mycket inspirerande. Vi verkar i en bransch i kraftig förändring. Vi behöver bara gå till oss själva och vår omgivning för att se vad som pågår. Har du inte själv en smart telefon som egentligen är en liten dator, kanske din granne har någon eller någon i vänkretsen. Faktum är att i Sverige har mer än 2/3 en så kallad smart telefon. Vi har fler och fler prylar, fler och fler uppkopplade smarta prylar. Vi tittar på film på nätet, till exempel Netflix, YouTube, SVT Play och numera även vår Telia Play Plus. Närmare hälften av Sveriges befolkning har idag en surfplatta. Och utvecklingen ser likartad ut på alla våra marknader där vi verkar. Det som ställer krav på ökade investeringar i våra nät är inte längre telefonsamtalen. Det är en ökad efterfrågan på rörlig bild via mobilen, surfplattan eller TV:n. Våra kunder vill ha mer och mer och mer av oss, vilket är fantastiskt bra. Men branschens oförmåga att omsätta denna enorma efterfrågan till tillväxt i kronor och ören ligger bakom den svaga omsättningsutveckling vi i branschen har sett på senare år. Och det gäller givetvis också Telia Sonera. Jag är övertygad om att vi kommer se tillbaka på den här tiden som avgörande, såväl för branschen som för oss själva. Nya affärsmodeller utvecklas inom den digitala revolution vi går igenom. Nya sätt att kommunicera, ja till och med nya livsmönster. På kort tid har helt nya spännande branscher och kundbeteenden etablerats. Spelplanen är för alltid förändrad. Efterfrågan på datakapacitet pekar spikrakt uppåt. I Europa utgörs mer än hälften av internettrafiken idag av video genom tjänster som TV via nätet och YouTube. Under 2013 vände Telia Sonera på saker och ting genom att för första gången sedan 1800-talet sluta ta betalt ju mer folk ringer. Denna pionjärsinsats bland operatörerna i Europa gjorde vi under ett minst sagt turbulent år i Telia Soneras historia. Det visar på den underliggande styrkan i bolaget. Samtidigt som det skedde stora förändringar tog vi historiskt viktiga steg, bibehöll fokus på värdeskapande och levererade ett stabilt resultat. Att skapa aktieägarvärden i den bransch Telia Sonera befinner sig i är en utmaning, men också med många möjligheter. Vi verkar mitt i centrum av en genomgripande branschrevolution där nästan allt digitaliseras. Men Telia Sonera är ett finansiellt stabilt företag. Under 2013 uppnådde vi en omsättning på nästan 102 miljarder kronor, vilket var i princip oförändrat mot året innan mätt i organiska termer. Trots en pressad intäktsutveckling levererade vi en underliggande rörelsemarginal på 35%, vilket är något högre än 2012. Vi genererade ett starkt fritt kassaflöde på drygt 16 miljarder. Och avkastningen på eget kapital om 15,9% visar att bolaget har i grunden en bra affär. Och mot bakgrund av detta föreslår styrelsen en höjd utdelning på 3 kronor per aktie, en höjning med nästan 5,3%. Vi återför därmed cirka 13 miljarder till er våra aktieägare, motsvarande 87% av vinsten efter skatt.
Och även efter utdelningen har Telia Sonera solida finanser med nettoskuld i relation till rörelsevinsten i spannet 1,5-2 som vi har satt som mål. Nu måste vi ta tillvara de möjligheter som skapas. Gör vi rätt är vi med och formar utvecklingen. Gör vi fel formas vi av den. Det är vi som gör det möjligt och historiskt har vi länge varit drivande. Vi var banbrytande med mobiltelefoni och vi var först i världen med 4G. Vi är en av de två största i världen på att leverera internettrafik mellan kontinenter genom vår Telia Sonera International Carrier. Just idag är vi faktiskt nummer ett. Vi har i våra hel- och delägda verksamheter cirka 190 miljoner kunder och abonnemang. Men betyder det att vi ska vara nöjda? Betyder det att vårt företag är en given vinnare i den pågående branschomställningen? Svaret är tveklöst nej. Ska vi skapa värde långsiktigt för Telia Sonera kan vi inte slå oss till ro. Vi måste ta vara på våra styrkor och förstå våra svagheter. Vi ser en karta som ritas om, rollerna förändras och komplexiteten ökar. Det är inte givet vem som blir vinnaren. För oss och för branschen är läget utmanande men som sagt väldigt, väldigt spännande. Vi måste därför återskapa innovationskraften i företaget. Det gäller i allt vi gör, inte bara i den strikt tekniska definitionen. Innovation är för mig en förutsättning för att vi ska överleva. Vi måste öka förmågan att skapa ytterligare mervärde för kunderna och lära oss att sätta det pris som kunderna är beredda att betala. Det handlar om små och stora tilläggstjänster som förenklar våra kunders liv och affärer. Vi har redan idag spännande samarbeten, till exempel med HBO och Spotify. Det handlar om att ta betalt för den datavolym genom att erbjuda de bästa kombinationer av tjänster och produkter. Kapaciteten och kvaliteten i nätet blir en allt starkare konkurrensfördel i och med att våra kunder ser mer på rörlig bild. Därför pågår nu i Sverige en av de största investeringarna någonsin för att förbättra internetupplevelsen genom att bygga ut fiber och 4G i nästan hela Sverige. Vi satsar 5 miljarder kronor per år i 3 år och kommer att täcka 90% av landets yta med 3G och 4G i slutet av 2015. Det vill säga överallt där vi idag har 2G. Överallt där vi finns satsar vi mycket kraft på att utveckla våra nät. Högkvalitativa nät är grunden för värdeskapande i vår verksamhet. Vi kommer även fortsätta att bygga på vår historia av att vara riktigt vassa med det nya som våra kunder vill ha. När vi utvecklar framtidens tjänster måste vi i ännu större utsträckning även ha kundernas trygghet och säkerhet i fokus. Den är viktig idag, men den kommer bli ännu viktigare imorgon. Våra kunders information är extremt värdefull. Den får aldrig försvinna eller vara otillgänglig när den behövs. Och den får aldrig hamna i orätta händer. Låt mig nu ta några ord om den strategi vi håller på att fastställa. Mycket av Telia Soneras potential såg jag redan då jag smygstartade på företaget den 1 juli, två månader innan jag tog över som vd. Under de där två första månadernas observationer växte min bild av företagets utmaningar fram. Det handlade om en försvagad konkurrenskraft, en komplexitet i delar av vår affär och organisation, en kultur där vårt ledarskap och värderingar måste stärkas, och det kundfokus vi måste ha för att göra kunderna ännu nöjdare och till och med ambassadörer för Telia Sonera. Sedan dess har vi arbetat mycket för att lyfta fram de här frågorna inom ramen för vårt program att bygga framtidens Telia Sonera. Programmet är en del i en strategiprocess förankrad hos styrelsen där vi har fört och fortfarande för en dialog om omvärlden, branschen och framtidens Telia Sonera. Jag konstaterade tidigt att Telia Sonera under flera år har tappat marknadsandelar på de flesta av våra marknader. Den utvecklingen måste vi vända. Det är inte acceptabelt att förlora mark månad ut och månad in. Ett centralt mål för den strategi vi nu sätter på plats är att vända den utvecklingen. Strategin som börjar ta form handlar inte om en revolution i vad vi ska göra. Men det bygger på följande hörnstenar. 1.
Att stärka och utveckla kärnaffären i Norden och Baltikum. 2. Att ta Eurasia till nästa nivå. Idag röst i mobilnät, imorgon data via mobil och även där det är möjligt fiber. 3. Att utforska nya intäktsmöjligheter i branscher som ligger nära vår. Utgångspunkten där är att ju närmare vår egen bransch, desto större möjlighet att lyckas. Geografiskt ska Telia Sonera fortsätta att utveckla våra affärer där vi redan befinner oss. Dock med tydliga och strikta krav på avkastning. Samtidigt är vi om tillfälle ges intresserade av först och främst konsolidering inom de befintliga marknaderna. Men även av nya marknader där rätt förutsättningar finns. Vi arbetar naturligtvis också hårt med att lösa den situation som idag råder i Turkcell där vi har 38% ägande, indirekt och direkt. Jag delar synen som många av ni ägare delger mig när vi möts, nämligen att det finns stor potential i det värdeskapande som där i Turkcell om vi kan lösa knutarna. Vi söker dialog men frågan är komplex och kommer att ta tid att lösa. Som sagt, ingen stor revolution i vad vi ska göra, dock mycket tydligare. För att möjliggöra detta har vi från och med den 1 april igår en ny verksamhetsmodell. Den blir central i hur vi ska genomföra den strategi vi nu bestämmer oss för. Det är genom att släppa fram större lokal beslutskraft och lokalt ansvarstagande i kombination med central styrning och utnyttjande av de stora koncernens fördelar som vi långsiktigt kan skapa värde för er ägare. Den nya modellen utgår från kunden. Från att vara organiserad utifrån tekniker, mobilt och bredband är vi nu organiserade runt kunden i våra länder. Allt för att bättre och lättare kunna möta våra kunders olika behov av tjänster och produkter. Det innebär att länderna är den viktigaste dimensionen för att det är lokalt i respektive land där vi möter kunderna och skapar värden. Jag vill att varje landschef ska ha fullt ansvar för resultat i sin marknad och sina kunder, både företag och privatkunder, oavsett om de ringer via mobil eller tittar på tv via bredband. Men länderna är inte isolerade enheter. Den centrala styrningen av viktiga funktioner stärks, liksom möjligheten att lära av varandra. Länderna har möjlighet att dra på de globala resurserna när det krävs och de globala funktionerna kan också styras när så krävs. För att säkerställa bästa tänkbara regelefterlevnad tas idag de kritiska affärsbesluten på central nivå. Vi ska givetvis konkretisera vad denna strategi innebär i finansiella termer nu när vi tar nästa steg i implementeringen. Förtroendet för Telia Sonera som företag är avgörande. Vårt förtroendekapital är ett konkurrensmedel som vi inte har råd att vara utan. Det är en nödvändig förutsättning när vi bygger värden för framtiden. Och när förtroendet för bolaget sviktar så tar vi det på allra största allvar. Det har det gjort kring våra investeringar i Eurasia. Och så med all rätt. Ni har just hört styrelseordförande Maria Ehrling berätta om det omfattande och arbete om de kraftfulla åtgärderna som vi har vidtagit tillsammans. Utöver de åtgärder som nämndes har vi genomfört stora förändringar också i hur vi styr bolaget. Låt mig ta några exempel. Vi har infört en ny verksamhetsmodell som tydliggör ansvar lokalt, centralt. Vi har en ledningsgrupp med blandning av nytt och gammalt och starkt fokus på att bygga ledarskap och värderingar. Nya funktioner i ledningsgruppen med ökad fokus på strategi, kontroll och regelefterlevnad. Nya tydliga krav på medarbetare genom en gemensam uppförandekod. En ny förstärkt antikorruptionspolicy. En ny förstärkt process för förvärv och fusioner som är dokumenterad i en handbok som ska följas till punkt och pricka. Sedan i mars har vi även en ny speak-up-line som ger inte bara medarbetare möjligheten att på ett anonymt sätt tala om när den ser fel begås. Vi har också infört en helt ny och unik yttrandefrihetspolicy, liksom en ny sponsringspolicy.
Bra policyer och instruktioner är en nödvändig förutsättning för att göra rätt, men det är inte tillräckligt. Idag har vi 6 personer som jobbar heltid med etik och regelefterlevnad bara på huvudkontoret. Innan jag började i september fanns inte den funktionen överhuvudtaget. Arbetet pågår nu för fullt med att föra ut budskapet och implementera våra policyer och instruktioner. Låt mig ge några exempel från arbetet inom yttrandefrihet. I Georgien, där arbetar vi sedan en tid tillbaka nära ansvariga politiker för att försöka ändra lagstiftningen kring övervakning så den blir mer transparent och med ökad säkerhet för våra kunder. Nu är ett förslag till ny lagstiftning på väg att behandlas av parlamentet. Vi lägger oss inte i politiken. För oss är det här ett sätt att värna om våra kunders intressen. Moldavien. Här har regeringen krävt att vårt bolag Moldcell ska öka kapaciteten för att myndigheterna ska kunna avlyssna våra kunder i realtid. Vi har sagt nej. Det har lett till en mer fruktbar dialog kring frågor som rör individens rätt till integritet. Samtalen är ännu i sin linda, men vi har varit tydliga med vår uppfattning. Uzbekistan. Rankingen är tydlig när det gäller mänskliga rättigheter. Här har vi utmaningar. Vi har 800 medarbetare i landet och flera miljoner kunder. Och vi har i möten med ansvariga ministrar inlett en dialog kring frågor där vår uppfattning kan anses utmanande från motpartens perspektiv. Vi är övertygade om att dialog är bättre än att stänga dörren, och det är våra medarbetare också. På det här sättet tar vi ansvar och vi blir allt högre grad en del i samhällsdebatten på våra lokala marknader. Vi har en viktig roll att spela. Låt oss inte underskatta den. Låt mig fortsätta på temat att återskapa vårt förtroende. Vi genomför nu förändringar i de delar av verksamheten där det behövs. Erik Hallberg, som sitter här framme dessutom, ny chef för regionen Eurasia, har rivstartat det arbetet. Han har rest till alla länderna och på plats med egna ögon sett vad som behöver göras och inte väntat med att fatta tuffa beslut. Jag har själv varit i de flesta av våra länder. Det krävs närvaro och engagemang från högsta ledningen för att ta sig an utmaningarna våra medarbetare ställs inför. Vi kommer säkerligen att upptäcka brister och vi kommer aldrig att kunna garantera att vi aldrig gör fel. Vi kan bara garantera att vi gör vårt allra bästa hela tiden. Det är sättet att hantera misstag och oegentligheter när de sker som särskiljer bra bolag från mindre bra. Och vi har höga ambitioner på det här området. Vi ska helt enkelt sköta oss. För mig handlar förtroende om att möta eller att överträffa omvärldens förändringar. Och det är först när andra säger att Telia Sonera är ett föredöme som vi har lyckats fullt ut. Som en av våra stora ägare som lämnade oss under turbulensen för något år sedan sa: jag investerar i Telia Sonera igen när jag är trygg med att ni har koll på hållbarhetsfrågorna, framförallt korruptionsfrågorna. Det är den press vi behöver. Vi kommer inte ta några genvägar. Vi kommer att vara metodiska och målmedvetna. Och jag anser nu att vi har kommit en bra bit på väg och vet vad som behöver göras. Så välkommen att investera igen. Jag är övertygad om att tydligt ansvar är avgörande för såväl frågor av etisk natur som för direkta affärsfrågor. Nu när styrelsens utredning om Eurasia avslutats och jag som vd tar över ansvaret innebär det inte mindre fokus på frågorna. Tvärtom, vi håller på att göra detta till en integrerad del av hur vi leder och styr bolaget varje dag. Exempel på detta. Jag har etablerat ett nytt ledningsforum där högsta ledningen tillsammans med internrevision och chefen för etik och regelefterlevnad följer upp verksamheten från perspektiven risk, etik och hållbarhet. Det arbetet är redan väl etablerat och väl fungerande. Ledarskapsförväntningar och chefstillsättningar kommer alltid att sättas och göras med etisk lins i vår strävan att göra ledarskapet och kulturen viktigare än policyer och ramverk. I framtiden ska vi uppträda på ett sätt som alla har rätt att förvänta sig av oss.
Det finns en oerhörd kompetens och stolthet bland våra medarbetare. När vi blickar framåt är detta en av våra absolut viktigaste tillgångar. Medarbetarna välkomnar de här åtgärderna som vi vidtar. De vill ha tydliga ramar. Det hjälper dem och oss att utveckla affären och att fatta rätt beslut när de ställs inför dilemman. Så är det på alla nivåer i företaget. För mig i min roll som vd och på alla våra marknader från Norge till Nepal. Vi ser redan resultatet av att vi flyttar beslut i frågor så att de tas på rätt nivå. Det visar organisationer att vi inte är rädda för frågorna utan vill vara med och ta ansvar för att fatta de svåra beslut som ibland krävs. Med vår nya yttrandefrihetspolicy har vi tagit på oss en skyldighet att stå upp för vad vi tycker. Ser vi lagar och regler som brister när det gäller yttrandefrihet och integritet som inte är rimliga för våra kunder, då säger vi ifrån och arbetar för en förändring. Vi informerar alla våra motparter och intressenter om hur vi ser på saken, men inser också att vi måste följa de lagar och regler som gäller där vi verkar. Genom att göra vår röst hörd kan vi bidra till en positiv utveckling, inte bara genom kraften i vår verksamhet telekommunikation, utan också genom kraften i våra värderingar. Att informera våra intressenter om vår syn är inte alltid lätta samtal, men vi gör det för att vi är övertygade om att det är rätt och hoppas att det manar till efterföljd. Och det är därför vi fortsätter vårt engagemang inom ramen för industridialogen mellan telekomföretag. Och vi hoppas att fler och fler kommer att gå med. Arbetet vi gör kring de här frågorna sätter en standard för vårt sätt att göra affärer, att det ska vara en integrerad del av hela företaget. Det är centrala delar i den helhet som tillsammans med vår affärsstrategi ska göra Telia Sonera framgångsrikt på lång sikt. Min ambition är att Telia Sonera ska vara ett föredöme, men även ledande inom valda hållbarhetsområden. Eller som vi säger, ansvarsfullt företagande. Vårt fokus ligger just nu på yttrandefrihet och antikorruption. Områden där vi har bevisbördan på oss. Det är startpunkten. Jag vill påstå att vi genom kraftfullt agerande har ett Telia Sonera som nu är på rätt väg. Mycket tid och kraft har gått till att återskapa förtroendet för bolaget. Detta kommer att fortsätta, men vi kommer nu även att öka trycket på affärsfrågorna i vår nya affärsmodell. Mycket återstår, men nu fortsätter bygget av ett Telia Sonera där alla delar samverkar i strävan efter att skapa långsiktigt hållbara värden för alla aktieägare. Det kommer att vara tufft, utmanande, men väldigt spännande. Tack för uppmärksamheten.